artistnamn är Skies. Ett namn som jag har burit med mig sedan 18 års ålder. Och graffitikulturen har ju varit en del av mitt liv sedan jag var 14. Det är nu över 30 år sedan. Jag bor i Helsingborg sedan 13 år tillbaka. Och jag är ursprungligen från Stockholm. Där jag då tidigare drev ett företag också med dataspelsgrafik. Min del av projektet har ju egentligen från början varit mer lite bakgrundsaktigt. Och jag har hållit någon slags vakande öga över vad som sker i projektet. Det var egentligen inte meningen att jag överhuvudtaget skulle vara en av artisterna som målade. Men så av en ren slump, när knutpunkten dök upp, man började prata om de väggarna där inne, man började prata om att vi ska göra någon slags presentation av projektet. Då kliver jag in ju då som en slags grafiker, illustratör, kombinerat då såklart med mitt graffiti-ursprung. Så att helt plötsligt blev det någonting som jag ändå kunde ta på. Någonting som jag kände att men det här är någonting jag brinner för. Jag vill ju gärna presentera projektet. Då började jag fundera på vad är projektet. Och för min del handlar det väldigt mycket om att ta in då gatukonsten som en del av den naturliga bilden, stadsbilden här i Helsingborg. Så att motivet, vi river ner väggar, vi river ner fördomar. Vi ger utrymme för en konstform som staden inte tidigare känner till. Och vi får en dekorativ yta gjord. När man då ser att det har gjorts konstnärliga verk på en vägg, då förstår man, här finns det någonting. Här finns det krafter som vill någonting. Man vill försköna sin miljö. Och det här kan vi se tillbaka även nu presenterar jag kanske lite mera, eller representerar jag snarare graffitikulturen mer än street art-kulturen. Då vill jag ändå gå tillbaka till historien och peka på vad som ändå hände i Bronx, New York under 70-80-talet. Och det var ju det när väldigt, väldigt fattiga unga människor ändå valde att vara kreativa. Och det var ju där hiphopkulturen växte fram, musiken, dansen, konsten. Man tog egna initiativ och det blev ett community av kreativitet. Och man började färglägga sina väggar, man dansade på gatorna, folk spelade musik i kvarteren. En levande miljö helt enkelt. Så att just det här med när gatukonsten får komma in i den naturliga stadsbilden, så är det för väldigt många i alla fall en känsla av att staden lever. Det finns en puls. This is it. Jag lever för det här. Det här är min grej. För det har alltid funnits med i mitt liv. Det har funnits med i min väg in på konstskolan. Det har funnits med i min väg som illustratör. Som företagare. Som datorspelsgrafiker. Så det har alltid funnits som en... Om det inte var i rampljuset så var det alltid en skugga utan mitt skapande. Och nu har jag fått komma fram i rampljuset igen. Och också i rampljuset i Helsingborg.